Johan heter jag, Matte lärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa hur man kan spela upp YouTube-videor i dubbel hastighet. De flesta i alla fall, inte alla videor. Det kan vara fiffigt om du har en sån här 18 minuters video som du skulle vilja kolla igenom, men du tycker att det går lite för långsamt när de håller på och pratar och visar grejer sådär. Jag har redan fixat det här, men så jag tänker visa hur det ser ut i slutändan. Då finns det där lilla kugghjulet. Klicka på det och så kan man ändra uppspelningshastigheten till sig 2 gånger hastigheten. Och då har man helt plötsligt någonting man kan kolla igenom på 9 minuter istället för 18 minuter. Inte så dumt. Och där man tycker att här blev det intressant, nu vill jag kolla igen, då tar bara ändrar hastigheten till normal igen. Sådär. Så, hur får du den här fantastiska funktionen in på YouTube? Jo, du går till youtube.com/html5. Här kan du aktivera en testversion för HTML5, de nya webbstandarder som finns som är fiffiga och bra. Klicka på den här knappen för att få se. Så här ser det ut när du kommer hit första gången. Så klickar du här för att använda testversionen av HTML5. Då kommer videor på YouTube laddas genom HTML5-standard. Och då gör det att du i många lägen kan spela upp videor i en annan hastighet. Om du inte använder Chrome som webbläsare så kommer du då och då träffa på videor där det står att du kan inte visa den här, spela upp den här videon. Det betyder att din webbläsare inte har stöd för det videoformatet, för då är det helt plötsligt webbläsaren som har hand om att avkoda videon och visa videon istället för att YouTube gör det. Använd Chrome eller byt till en annan webbläsare eller stäng av HTML5 om du inte kan se någon video på det här viset. För mig fungerar det utmärkt. Det händer alltså en gång på 100 kanske att jag träffar på en sån video. Så att det är inte så vanligt. Ja, det var det. Steg 1. Gå till youtube.com/html5. Aktivera testläget här. Och sen så får du nya inställningar här under kugghjulet. Så kan du spela dubbelhastighet. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!